Nu är jag i Skrappnäts butik här på mässan i Kungälv. Och vi har ju fantastiskt fin häxhatt på denna dam. Och vad heter damen? Jag heter Micki. Micki har vi här. Ja. Och hon tänkte faktiskt hjälpa mig att fira min blogg som snart har 10 000 följare. Blogg var inte ordet, YouTube-kanal heter det. Så kör vi. Så vad har du tänkt att förära någon jag spontant lottad? Jag tänkte ge en ny embossing-folders från Crafters Companion. Och vad är det som gör att jag tycker om embossing-kuvert? Eller embossing-folder? De är så, de är roliga för på ett enkelt sätt så kan man liksom förhöja ett kort eller liknande. Och det behövs inte så mycket egentligen. Nej, för att det är ju det enkla som också är det fina oftast. Precis. Brukar du ha någon speciell teknik efter att du har torrembossat? Gör du någonting mer med den eller nöjer du dig med att... Det beror sig helt enkelt på, det finns ju de embossingfolders som är öppna man säger. Så man kan liksom färga in embossingen. Men just den här så kan man inte vänta nöja med sin hel. Just det, för den har ju inte någon öppning där. Precis. Den här är liksom att den är hel. Och då kan man ju liksom, man klipper ut och lägger på lager. Man kan ju dekorera, lägga på bling eller glitterlim eller vad man nu vill göra. Det är helt enkelt fantasin som... Absolut. Jag kan tänka mig att om man skulle ha sprayat på detta och kanske dratt över lite distressdyner på förhöjningarna och sen lite Inca Gold på det så är man ju nästan hemma, va? Ja, man vill göra så mycket, jag får säga. Men alltså, det är ju bara så sagt en fantasi när man själv eller hur? Tycker och smak som avgör helt. Absolut. Så då får jag tacka så mycket för detta, Micki, med din underbara häxhatt. Tack så mycket. Jag kan säga att den är faktiskt inköpt på Tivlit i Köpenhamn i år. Man ja, den men den är ju pimpad och underbar. Den var färdigpimpad. Nej. Jo. Det är inte jag som har gjort det, den var färdig. Herregud. Så det var Tivoli i Köpenhamn alltså? Tivoli i Köpenhamn har ju den här Halloween-veckan. Wow. Så att de... Ja, gillar du Halloween? Ja. Bra. I denna gången påsk och till Halloween som den sanna naturen får komma fram. Det är underbart. Tack så mycket. Tack.